Nu ska jag träffa Filip som är 23 år gammal och han gillar träning, han gillar musik och han gillar Netflix and chill. Jag ser fram emot att kolla, ja, det ska bli kul att kolla på film liksom. Jag brinner för det, det är nog min största passion i livet. Jag har ju lyssnat mycket på Justin, inte Bieber utan Timberlake. Alltså min favoritlåt med Justin Timberlake är ju den här Cry Me a River, Cry Me a River, Cry Me a River. Jag älskar verkligen film. Netflix och chill. Hej. Hej. Kom in. Här bor jag. Alltså, det är här vi ska vara, tänker jag. Vardagsrummet. Ja, precis. Vardagsrummet. Det är här jag soffan och det är här jag spenderar ganska mycket tid. Men jag slår på Netflix så kan vi väl kolla på film. Är du en sån som äter popcorn innan filmen har börjat på bio också, eller? Mm, faktiskt. Ja, du är det. Mm. Ja. Friends with Benefits. 2011, kärleksdrama. Justin Timberlake givetvis. Mila Kunis. De har sex då. Mer kärlek, liksom. Lovemaking. Så att jag sätter på den. Mm. Mm. Då kan vi väl kolla. Nu får man ta om man vill. Alltså man kan ju tolka honom lite svår, att han är lite svårflörtad bara. Nu måste du komma, du missar bästa scenen här. Det är Justin in his prime alltså. Han är otrolig alltså. Vad har jag missat då? Oj. Alltså, du förstår inte. Det är så jäkla bra den här scenen. Mm. Det är nästan så att du ska vi spåra tillbaka kanske? Det behövs inte, det är lugnt. Men det är ju liksom nyckelscenen i filmen. Det är ingen fara. Nu skulle jag egentligen bara vilja att han typ sätter sig på mitt ansikte i och för sig, men... Eller tvärtom. Sådär då. Dags att gå hem. Tack så mycket kompis, det var jättekul. Där. Vad tyckte du? Filmen? Det var jättebra. Ja visst är den bra. Den är ju kanske en av världens mest romantiska filmer skulle jag vilja säga. Jag tyckte om Justins väldigt bra. Insats. Ja. Nej, jag håller med faktiskt. Så, visst, den är ju 10 av 10 liksom. Jag ska gå och kolla på en annan film. Så. Hej då! Hej då! Förlåt.